Kari Cosmetics har fått till ökning i hudvårdsfamiljen med dessa fantastiska peeling pads som innehåller AHA, PHA och LHA och som skonsamt exfolierar och tar bort döda hudceller. Använd den efter att du har rengjort ditt ansikte och låt det verka till 2-3 minuter innan du tvättar av. Hej då far, jag är mammas fritör. Hej då! Kolla vad jag precis upptäckte. Första. Som äter våra äpplen från marken tror jag. Gud vad bekvämt. Var är ni? Gud vad det är svårt att hitta er. Ni är så tysta när ni gör mer. Det är helt omöjligt. Ja. Mamma! Ja. Vad ska jag göra? Hitta oss. Hitta oss. Men gud, var kan ni vara någonstans? Vi ska steka lite äpplen. Så jag ska plocka lite äpplen i min lilla korg. Det är så gosigt, jag orkar inte. Sen har vi fått så mycket plommon. Nu syns inte det på bild på den här videon, men det är så mycket. Och jag får inte ner en enda. Kari Cosmetics har fått till platsen efter att du har rengjort ditt ansikte och låt det verka till 2-3 minuter. Hej då far, jag är mammas fritör. Hej. Kari Cosmetics efter att... Hej då far, jag är mammas fritör. Hej då! Hej då Filip! Kolla vad jag precis upptäckte.
Var är ni? Ja? Vi ska steka lite. Sen har vi fått så mycket plommon.